Ja. Varje år delar vi ut ett pris för att uppmuntra unga blåsmusiker. Och dessutom i år så sponsrar Craft of Music, pristagaren och Jerry Gitarr och vi Oscar Lundspel. Årets pristagare har de senaste åren tagit stora steg framåt inom bluesen. 2023, förra året alltså, var han en av deltagarna i School of Blues där han visade prov på stor musikalitet men också stor social kompetens. Han har en positiv aura omkring sig och är den typ av människa som kan entusiasmera ett helt rum med sin energi. Det ska bli spännande att följa hans framtida utveckling och vi i Åmåls bluesförening är övertygade om att han inom några år kommer att vara ett känt namn både på den svenska bluesscenen men även för en större publik. 2024 års Junior Blues Prize går till Wilmer Ilonen. Inte minst.